kör jag en nästan live. På söndag klockan 12 kommer jag att sitta i bilen och vara på väg upp tillbaka från Köping till Duved. Så jag spelar faktiskt in den här. Det är torsdag idag. Så det blir en torsdagsfilm fast på söndag. Jag kommer att vara med i chatten med er på söndag. Jag ska stanna bilen och vara med. Jag är i Köping. Förra gången jag var i Köping var det mycket kallare. Men igår var det fantastiskt väder. Solen sken. Och jag tyckte nästan att det var sommar. Det var sommarvarmt. Jag satt ute i solen och jag blev lite brun i ansiktet, kanske lite röd på näsan. Det börjar bli vår. Jag ska visa. Jag älskar vårblommor och helt fantastiskt. Här är det vitsippor. Det är vitsippor överallt nästan. Vi har även... Jag ska visa lite blommor. Igår så satt jag och tog bort gräs mellan stenplattorna. Väldigt mycket gräs mellan stenplattorna. Här ska jag ta bort idag. Vad finns det mer för blommor? Ja, de här är jättegulliga. Det här är typiska vårblommor. Det finns vitsippor och sen har vi de här. Jag tror att det är blåsippor. I min lilla rabatt så har jag små påskliljor. Jag visste faktiskt inte att det fanns påskliljor här. Jag blev förvånad. Här finns det pärlhyacint heter de. Och sen så har jag en enda påsklilja. Den visste jag inte heller att jag hade. Här har vi en påsklilja. Jag tycker att de är otroligt vackra. Sen väntar jag med spänning. Därför att jag ska vara här torsdag, fredag, lördag. Och det ska vara jättefint väder. Och kanske mina körsbärsblommor slår ut. Här kanske det kommer körsbärsblommor. Körsbärsblommor är jättevackra, tycker jag. Ja, nu ska vi gå ut och gå i Köping vid min sommarstuga. Jag ska inte duscha ute. Vi har ingen dusch. Så det här är våran utedusch. Jättekallt. Så jag ska inte duscha ute. Men det är vitsippor överallt. Och sen hör man hur fåglarna sjunger. Det är fantastiskt. Ja, jag tänkte att vi ska ta en promenad till Badberget. Det blir bra. Ni får gå med mig på torsdagen och inte på söndagen. Man hör fåglarna. Här har vi en väg
en grusväg. Och sen här ute är ett fält. Här brukar de inte odla så mycket faktiskt. Jag tror att för 3-4 år sedan så regnade det så fruktansvärt mycket. Så det var en hel sjö här. Och då hade bonden sått en massa saker. Och allting blev helt förstört. Och jag vet inte om han gav upp. Men jag hade lite anslutningsfel. Hoppas att ni ser mig. Men mörkar på våren, då stiger saven i björkarna. Och man kan faktiskt tumma björksav. Då stoppar man i som ett litet sugrör eller vad man ska säga. Och sen så rinner det ifrån björken. Men man måste kolla upp att man får göra det. Så att man har en egen björk. Eller jag vet inte om allemansrätten gäller när man ska ta sav ifrån björkar. Nu är jag ute och går på den här vägen. Nu ska vi se. Nämen. Här. Allt håller på att knoppas nu. På träden så är det precis så att det håller på att bli grönt. Och jag tycker att det är helt fantastiskt att vara här. Därför att hos mig är det fortfarande snö. Här finns det också blommor. Och titta vad vackra. Vackra vårblommor. I Åre så har det inte blivit så här grönt. Men det här ligger, om man har Stockholm och sen, om Stockholm är här och sen har ni en sjö som heter Mälaren här. Längst in i Mälaren, där ligger Köping. Så Köping är sista staden i Mälaren, eller första staden eller sista staden i Mälaren. Så det är lite varmare här. Jag bor i växtzon 7-8 uppe hos mig i Duved. Och här är det växtzon 3-4. Och jag älskar fåglarna. Alltså, det är så fantastiskt att höra alla de här fåglarna. De måste vara lyckliga nu när det blir vår. Vi ska gå, det tar kanske 14 minuter, 15. Och gå bort till Badberget. Och det finns så mycket fina små stugor här. Gör det. Vid Badberget. Det är väldigt många stockholmare som köper... Det är väldigt många från Stockholm som köper sommarstuga här. Det kanske är lite lagom att åka ungefär 13-14 mil för att komma till sin sommarstuga. Jag tror att köpa sommarstuga i Stockholm, det är ganska dyrt. Om man vill ha havet. Och här kan man köpa en sommarstuga kanske för en tredjedel av priset. Eller en fjärdedel av priset mot vad det är i Stockholm. Så väldigt många stockholmare åker hit. Titta här. Nu börjar björklöven att komma fram. Jag tror att det är en ganska jobbig tid för de som är pollenallergiker. För när alla löv slår ut, då
blir det tufft för de som är pollenallergiker. Det är ganska blött i marken. Det är fortfarande blött i marken. Precis bredvid våran stuga så finns det ett dike. Det är ett ganska djupt dike. Och sådana djupa diken brukar man säga kallas för krondiken. Och det är jättemycket vatten i det. Och när det är så där mycket vatten och det börjar bli varmt, då kommer myggen. Så jag tror att det kommer bli väldigt mycket mygg bara inom några dagar. Eftersom det är så pass varmt. Så jag kanske ska vara lite hemsk. Därför att myggen, de lägger larver i vatten. Och speciellt i diken och vattenpölar. Och om man häller lite diskmedel, då blir det ingen ytspänning på vattnet. Och då drunknar mygglarverna. För då har de ingen yta att sätta sig fast på. Så jag kanske ska vara hemsk och hälla lite diskmedel i diket. Då kanske det inte blir 100 000 mygg. En annan sak som är väldigt bra mot mygg. Jag läste en artikel. Och det var, jag tror att det var i Norge, det finns en liten stad som heter Steinkjer eller något liknande. Och de hade jättemycket mygg. Fruktansvärt mycket mygg. Och då byggde de fågelholkar, fast inte fågelholkar utan fladdermusholkar. En fladdermus kan ta upp till, kan det vara 2 till 5 000 mygg per dag. Och då tog de dit 10 fladdermus. Då tog de dit 10 fladdermöss. Och de blev av med problemet. För 10 fladdermus, nu kan inte jag prata svenska. 10 fladdermöss tar ungefär 50 000 mygg per dygn. Och då blev de av med problemet. 50 000 på 10 dagar, det är 500 000 mygg. Då blir man av med myggen. Nu går jag och går och det är så vackert när det börjar bli grönt. Här har de satt upp en liten... Här på den här vägen så har de satt upp lite blommor. Lite påskblommor. Det gör att det blir lite finare. Eller hur? Här är det lite mysigt. Här är det mossa. Det här kallas för mossa. Jag ska gå på den här vägen en liten stund till. Här finns det små hus. På det här fältet, där tar de hö. Då brukar det ligga såna här vita ensilage med hö i. Det är lite kyligt i luften. Så jag har en tröja på mig. Vad är klockan nu? Klockan är 10. Jag tror det kommer bli en riktigt varm dag. Eller varm om man jämför med Åre. Här uppe finns det också små sommarstugor. Vi köpte våran sommarstuga 2014. Jag tror inte jag vaknar riktigt. Så 2014 köpte vi vårat sommarhus. Och vi köpte nog det för att
Förut, fram till 2011, så bodde vi jämt hemma hos min mamma på semestern. Så vi åkte ner och var nere i Köping 2 veckor varje sommar. Men 2011 i september så dog min mamma. Så 2012 och 2013, då hade vi inte riktigt någonstans att vara. Och det tyckte vi var lite jobbigt. Och så hittade vi en sommarstuga på Hemnet. Hemnet, där köper man ofta, där kan man titta vad som är till salu i Sverige. Och då hittade vi en sommarstuga. Och den var så... De hade inte gjort så mycket mer än de senaste 10 åren eller 20. Så det var ingen som såg stugan ens från vägen. Den var helt igenvuxen. Jag tror det var nästan, kan det vara 20 centimeter mossa och pinnar på taket. Det var väldigt igenväxt. Så jag tror att vi tog ner nästan 75 träd. Och såna här små buskar kallas för sly. Vi körde säkert 10-15 släpvagnar med sly till skroten. Till återvinningscentralen. Och sakta men säkert så kunde man till slut se huset. Och sen bytte vi all el i huset också. Och vi har bytt golv. Och vi har målat. Och sen har vi byggt en parkering. Så vi har gjort ganska mycket på huset. Men nu firar vi 10 år. Vi köpte det 2014 och nu är det 2024. Och 2014 så fyllde jag 50 år. Sommaren 2014 fyllde jag 50 år. Jag fyller den 25 juli. Och i sommar så fyller jag 60 år. Och jag vet inte riktigt vart jag ska fira min 60-årsdag. Jag vet faktiskt inte. Kanske i Köping. Kanske i Åre. Eller kanske någon helt annanstans. Jag tycker inte att det är så viktigt med... Nej, jag har aldrig tyckt det har varit så viktigt med födelsedagar och ha stora fester. Jag tycker att varje dag är en fest. Här framme kan man börja se vattnet. Här framme ligger Mälaren. Och här har de eldat. De kanske har haft en majbrasa. Men vad konstigt att den ryker fortfarande. Ser ni att den ryker? Vi ska gå lite närmare. Jag ska svänga in på den här vägen. Sen ska vi gå bortåt dit. Oj vad det ryker. Här är det också jättefina små hus. Små sommarstugor. Där framme på den ön. Där ligger Kungsörs seglarklubb tror jag. Eller seglarklubb. Så det brukar vara många segelbåtar där. Och här ryker det. Ser ni? Det är nog en majbrasa. Den ser ut att ha varit ganska stor, eller? Det knastrar lite. Det känns som att den är nygjord nästan. Ja, nu ska vi gå på den här vägen. Nu luktar det massor med rök. Det luktar rök. Brandrök sätter sig i kläderna. Man säger att det sätter sig i kläderna. Så nu kommer jag lukta brandrök. Det blir en live. Jag kör live. Men jag kör på torsdagen istället för på söndagen.
Och så publicerar jag den här på söndagen. Och sen är jag med er i chatten. Det blir bra det. Jätteskönt. De bygger väldigt mycket här. Alltså många av de här sommarstugorna byggdes på 1950 och 1960-talet. Och sen så är det samma personer som har bott i de här stugorna ända fram till nu. Men nu börjar de bli väldigt gamla. Så det är väldigt många som säljer sina hus. Och då är det många stockholmare som kommer hit och köper husen och renoverar och bygger om. Här har de något projekt. Sen sätter de upp såna här staket. En av mina första live var ju faktiskt i Köping. Då tog jag en språkpromenad med Juno. Och då tittade vi på alla skador som vildsvinen gör. De gräver upp hela gräsmattor. Så många sätter upp viltstängsel, alltså stängsel med elektricitet i. Jag är snart framme vid badberget. Här finns det många små stugor. Här håller de på och bygger. Jag tror att de bygger kanske ett till attefallshus. Då får de ett till hus på sin tomt. Nu ska vi se. Jag tycker om att sitta på badberget och titta på vattnet. Det är väldigt skönt att titta på vatten eller titta på eld. Det är mysigt. Här finns det många små hus. Små sommarstugor. Nu går jag och pratar och det är massa folk här. Vi får se. Jag är tyst ett tag. Hej hej! Är det vattning på gång? Ja, lite grann. Jag läste lite grann att det behövs lite grann om det har varit torrt. Ja. Torrt har det inte varit, men man måste pröva lite grann. Ja, precis. Ja. Nu går jag mot badberget. Här är det ganska många tallar. Det här trädet heter tall. Och det trädet som är där, som hänger ut över bryggan, det kallas för en pil. Och den är ganska fin tycker jag, för att ni ser att den är mitt i bryggan. Så de har byggt bryggan runt pilen. Här är det fantastiskt. Här har vi klippor. Här finns det ett ställe där man kan fika. Man kan sitta här och fika. Om jag hade varit här på söndagen så hade jag kanske suttit här och kört min söndagsfika med er. Här finns det på nästan alla ställen så finns det en räddningsboj. Den här ska man kasta i ifall det är någon som håller på att drunkna. Här är det fantastiskt fint. Det finns en litet ställe man kan gå ner där som en liten strand om man vill bada. Det kanske inte är så högt vatten. Ibland så tycker jag att vattnet brukar vara högre kanske. Vi går och kollar. Eller också är vattnet jättehögt. Så att det brukar vara lägre. För att man brukar kunna gå ner på sanden här. Men nu är det bara massa stenar. Här är Mälaren. Idag är det ganska vindstilla.
Och man ser inte, men där borta är det en segelbåt. Jag tycker om vatten jättemycket. Titta. Det är nästan spegelblankt. Jag ska gå och sätta mig. Och så hör man alla fåglarna i bakgrunden. Nu ska vi se. Ops! Här är det Nej, det är nog väldigt högt vatten. Det brukar inte... Man brukar se mer utav klipporna än så här. Det är nog högt vatten. Här tycker jag det är ganska roligt. Jag ska visa. Det finns ju olika typer utav sten. Och här är det precis som att det är ett... Ni ser att det är som en väg som går här. Här är det någon annan typ utav sten. Det har blivit olika olika stenslag tror jag. Här är det väldigt skönt. Om man sitter här på den här klippan. Nu är den inte jättevarm klippan, men den är inte kall heller. Och så tittar man ut över vattnet. Och det tycker jag är fantastiskt skönt. Det är skönt att vara ledig och det är otroligt skönt att kunna promenera för sig själv en dag som den här. När det är ganska vårigt i luften. Fiskmåsarna flyger över vattenytan, väldigt nära vattenytan. Och tar fiskar. Och det är jätteskönt. Och så kan man titta på det här lilla ön här framme. På den ön, då finns det 1, 2, 3 hus. Små hus som jag ser härifrån. Och sen så är det många olika hus efter vattnet. Och där borta finns också hus. Det är inte jättemånga som bor här permanent. Utan väldigt många har sina sommarstugor här. Och så hör man fiskmåsarna med sitt karaktäristiska ljud. Jag kan inte härma fåglar. Jag är inget bra på det. Ja, vad gör ni en sån här dag? Jag kommer prata med er i chatten. För jag kommer att göra ordning den här filmen helt. Och så släpper jag den på söndag klockan 12. Så det blir en nästan live. Det kanske inte ens är så här fint väder på söndag. Vem vet? Jag ska ta en promenad till bort till ett ställe där man ser hur nära farleden går. Köping är ju sista staden, eller början av staden i Köping, alltså av Mälaren. Så det innebär att Köping har varit en ganska stor hamnstad. Det finns många båtar som kommer hit ifrån hela världen och lossar. Det kan vara säd, det kan vara allt möjligt som man lossar i Köping. Och eftersom det måste gå väldigt stora båtar hit så har de muddrat. Om man muddrar då tar man bort lera ifrån botten och gör så att det blir djupare. Och ända från Stockholm och ända till Köping så har de muddrat så att stora fartyg kan komma in här. Och det är jättestora fartyg. Alltså de är superstora. Och de åker då i Lilla Mälaren. Och där de åker är det utmarkerat med bojar. Så att det finns
gröna och röda bojar så att de vet hur de ska åka. Och det är farleden. När vi var små, då hade vi hyrde en ö. Det låter inte klokt. Men på 60-talet, då var det inte så intressant med öar på det sättet i Mälaren. Så min pappa, han fick hyra en ö där vi var ensamma på. Den var inte jättestor. Den kanske är ungefär som den där ön. Ungefär som den ön. En sån ö hyrde vi. Vi arrenderade den ön. Och så byggde min pappa och min mamma en sommarstuga på den ön. Den heter fortfarande Tallklubben. Nu är det Köpings seglarklubb som har den ön. Och de fick hyra den ön för 99 kronor per år. 99 kronor per år. Och så hade de ett kontrakt, tror jag, på 100 år. Men när min pappa sålde Tallklubben, då tror jag det kontraktet bröts upp. Då fick jag tror inte att de nya fick betala 99 kronor per år. Men jag växte upp på den ön på somrarna. När sommarlovet började så åkte vi ut dit. Och sen var vi där nästan hela sommaren. Och vi hade en liten segelbåt, jag och Jeanette, min stora syster. Som en sån här liten båt som man bara kan sitta en i, den heter Optimistjolle. Och vi lärde oss att segla i den. Och min syster, hon tyckte om att sticka ut med båten och så somnade hon i båten. Och en gång höll min pappa höll på att få en hjärtinfarkt. Därför att helt plötsligt så kom det en sån här jättestor båt i farleden. Och den tutade liksom flera gånger. Och då sprang han upp på taket med en kikare. Och då seglade min syster mitt i farleden nästan. Och är man för nära en sån där stor båt, då kan man ju sugas ner utav vattnet. Så att min pappa blev jätterädd. Så han sprang allt vad han orkade ut i motorbåten och skulle ut till Jeanette. Men hon lyckades att ta sig ifrån båten så att hon inte sögs ner utav kraften när båten åkte. Men det var nära ögat. Min pappa, han var väldigt svettig då. Så i det här området här så har jag tillbringat väldigt många fina sommarlov med min familj. Helt fantastiskt. Ibland så filtrerar micken bort fågelljud. Eftersom jag har en sån här liten muff på den så vet jag inte om ni hör fågelljuden. Jag får kolla med er på söndag om ni hör fågelljuden. Det är väldigt rofyllt här. Man kan meditera här. Och man kan göra yoga. Eller så kan man bara sitta och titta ut över vattnet. Och samla energi. Nu ska jag resa mig upp. Och sen så ska jag gå och titta på bojarna som är vid farleden. Jag får lite ont i rumpan när man sitter på den här stenen. Den är ganska hård. Jag ska se om jag kommer upp. Oops. Jag hör en hackspett också. Det låter drrrr när hackspetten hackar och försöker få fram insekter ur träden. Jag vet inte om ni hör hackspetten. Men titta vilken... Alltså ser ni? Det är nästan som en tavla. Här
är det som en ram utav tall. Och sen så har jag vattnet bakom mig. Helt fantastiskt. Ni får följa med mig hit i sommar också. När det har blivit en massa löv. Eller när det är riktig sommar. När det är varmt så man kan bada. Jag vet inte hur varmt det är i vattnet nu. Det kanske är 14 grader eller så. På ett ungefär. Ibland tittar folk lite konstigt på en när man gör live. För jag går ju runt och pratar alldeles för mig själv. De kanske, jag vet inte vad de tror. Jag hör fågelkvitter hela tiden. Fantastiskt. Jag är ganska dålig på fågelljud. Jag prenumererar på ljudböcker. Och då har jag Storytel. Och i Storytel så kan man faktiskt lyssna på en bok där man får höra de olika fågelljuden. Men jag är dålig i alla fall. Hej hej! Jag kör live! Jag har en liten YouTube-kanal där jag lär ut svenska till sådana som inte kan svenska. Oj då! Så, jag kör live på söndagar klockan 12. Ja, jag har så här 70 000 prenumeranter. Ja. Ja, men jag pratar om vad det är för träd och blommor och minnen och sådär. Stora ytor vi har här. Ja. Jag hade besök av en kinesisk kvinna igår och hon sa det att oj vad mycket mark ni har. Ja, men vi har ju väldigt mycket mark. Alltså, och så finns det så mycket plats. Plats, ja. De bor så tätt så och man förstår inte hur det är där. Nej, och jag bor ju i Åre kommun. Och Åre kommun är lika stort som Halland och Blekinge tillsammans. Och vi är 11 000 invånare. Alltså det är helt galet. Vi har mycket plats. Det är trevligt. Ja. Hej, hej. I många länder så är det ju väldigt trångt. Alltså det är svårt att... Han berättade precis att det hade varit en kinesisk kvinna på besök. Och hon upplevde att det fanns så mycket plats. Och det gör det. Det är väldigt mycket plats i Sverige. Jag bor i Åre kommun. Och om ni tittar på en karta så det finns ju olika kommuner i Sverige. Och Åre kommun är lika stort som Halland och Blekinge tillsammans. Och i Halland och Blekinge bor det väldigt många fler än 11 000 invånare. De har alltså satt upp, om ni tittar här, de har satt upp stängsel runt väldigt många hus. Och det är vildsvinsstängsel. I den filmen som när jag gick i språkpromenad med Juno, då var jag nästan chockad över hur mycket som vildsvinen har bökat upp. Nu kommer jag tillbaka hit till elden, men nu ska vi gå ditåt. Jag kom därifrån. Jag fortsätter att gå. Det blåser lite grann. Det var tur att jag hade på mig en stickad tröja. Hade jag bara gått i t-shirt hade jag nog tyckt att det hade varit lite kallt. Jag försöker vara ute och gå minst 30 minuter per dag. Jag har, ju äldre man blir, desto ondare får man i kroppen. Och jag har haft ont i ett knä. Jag har haft ont i en vrist. Jag har haft ont i en höft. Jag har haft ont i ljumsken. Men sen jag började gå. Nu har jag bara varit ute och gått varje dag i 14 dagar. Men när jag började gå
så sakta men säkert så gör det inte lika ont i kroppen. Så väldigt bra att vara ute och gå. Jag rekommenderar det. Det finns en svensk författare och han är psykolog kanske också. Han heter Anders Hansen. Han har skrivit en bok som heter Hälsa på recept. Och i den boken så pratar han väldigt mycket om att hur mycket bättre man mår om man rör sig. Och bara ut och gå är ett fantastiskt sätt att må bättre. Man kan sänka högt blodtryck och man kan bli av med väldigt många saker genom att vara ute och gå. Ska jag starta en sån här att allihopa vi som tittar samtidigt går ut och går? Gå ut och gå med Marie. Fast då kan ju inte ni prata, då kan ju bara jag prata. Det är ju lite tråkigt. Och ni kanske vill titta samtidigt. Här ser man snart den här ön lite. En annan ö är det här förresten. Här finns det också fina hus. Fast här tror jag att de bor permanent. Många av husen är ganska små. De kanske bara är mellan 30 och 40 kvadrat. Här kommer vi fram till en strand. Ser ni? Här är det jättefint också. Nu har de gjort en liten pir här. Eller pir och pir. De har lagt mera grus. Men det är ganska högt vatten. För vattnet brukar vara mycket längt. Ni ser ju att det är gräs där ute. Det brukar vara mycket längre ut. Och här kan man gå ut på den här grusgången. Eller jag tror att de har gjort den här för att de ska kunna lägga de här båtarna som ligger där lite bättre. Men det är mycket vatten. Det brukar inte vara vatten på den här sidan. Mycket vatten är det. Där borta tror jag inte ni ser, men där är en liten and. En gräsand heter den. Där borta är det en som seglar. Och man kan nästan se att seglet lutar lite så här. Så det blåser lite grann i alla fall. Och här har vi en ö till med några hus på. Ja, men det där är nog ön där Kungsörs seglarklubb är. En boj heter det. Och sen de här träden som ligger ute i vattnet och nästan är vågräta. Alltså de är vågräta och inte de är horisontella, vågräta och inte lodräta. Det är pilar. En pil, flera pilar heter det trädet. Här kluckar det. Jag hör vattnet klucka. Mycket trevligt. Fantastiskt. Men det är väldigt mycket pilar som ligger ner ut efter vattnet här. Är ni bra på träd och blommor? Svenska träd och blommor. Ofta när man lär sig ett språk så lär man sig alla vardagliga ord. Allting som man pratar, man fikar och man pratar. Men om man ska lära sig specifika ord, till exempel om man öppnar en verktygslåda, då vet man inte vad allting heter på svenska. Och det är likadant med blommor och träd. Man kanske vet vad blommorna och träden heter på sitt språk. Men man har ingen aning vad det heter på svenska. Jag pratar ju franska och engelska ganska bra. Men
när man ska ner i en verktygslåda eller om jag ska berätta vad varenda blomma heter, då kanske jag inte kan alla orden. Det här är, nu ska vi se. Vid vattnet så finns det här trädet här uppe. Det heter al. Och al trivs väldigt bra vid vattnet. Och en al har såna här kottar. En kotte, flera kottar. Det här är alkottar. Växer väldigt ofta vid vatten. Och vid diken och bäckar och sådär. Nu ska jag snart komma till dit jag pratade om vid farleden. Här är det ju också väldigt vackert. Jag tror att det här huset är också precis sålt. Det ser man, det för att nu börjar folk bygga en massa saker. De kommer bygga altaner och så. Här är det vitsippor. Det här är vitsippa. Det finns en ganska känd barnsång som heter na, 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 na. Ja, nu kommer jag naturligtvis inte ihåg den bara för det. Men det handlar om vitsippan som i backarna står. Om ni googlar på vitsippan som i backarna står, då kommer ni komma till en svensk barnlåt. Okej, nu ska vi se. Det är inte här. Här, alltså stora fartygen går jättenära här. Jag ska se för jag kan se en boj. Hör ni fågeln? Jag hoppas ni hör fågeln. Ska se. Det är mycket liv på fåglarna här. Oj, de bygger och de bygger och de bygger. Nu har de tagit bort ett helt hus och så bygger de ett nytt hus. Där stod ett hus förut. Nu har de tagit bort det huset och sen håller de på och bygger ett nytt hus. På berget. Jag kanske måste gå ner på någons tomt, fast man kanske... Jag skulle så gärna vilja visa hur nära det går. Jag kanske kan gå ner här. En liten bit. Alltså jag tror att om det finns 10 hus här så har nog 5 av husen, alltså hälften av husen har blivit sålda alldeles nyligen. Jag kan se om man kan se här. Nu går jag in på någon annans tomt, bara en liten bit. Alldeles bara 50 meter ut här så går de stora fartygen. Det är helt galet. Så det känns nästan som om de ska köra in på stranden. Det är jätteknasigt. Här är lite större kottar. Det här är nog tallkottar. En tallkotte. Nu ska jag börja gå tillbaka. Nu, det är ungefär... Jag ska se hur långt jag har gått. Nej, den har slutat. Jag brukar ställa in min klocka när jag är ute och går. För då ser jag hur länge jag har varit ute och hur långt jag har gått. Men nu ville den inte. Den har stängt av sig självt. Jag sätter igång den igen. Ungefär där man svänger in till badberget är det 1 kilometer. Och så gick jag till badberget och så gick jag hit. Så jag kanske har gått 2,5 kilometer när jag är framme. Men ser ni? Många utav er bor i... Oj vad fåglarna låter! Många utav er bor i
någon annanstans. Det finns jättebra sökverktyg på YouTube. Så jag kan se att 80% av alla som tittar, de är i Sverige. Och 20% av alla som tittar, de är någon annanstans i något annat land. Och på mina live, då brukar det vara jättemånga som skriver att ni bor i Brasilien. Det är ju jättelångt bort. Och det är många från Tyskland. Så jag tror faktiskt att det är Finland och Tyskland och... Ja, men Finland och Tyskland är nog de som tittar, där det tittar mest människor som inte tittar från Sverige. Och sen är det ukrainska, de som har mest undertexter på sina språk, det är engelska, ukrainska, ryska och tyska, tror jag det är. Så det är ni som tittar på mig. Men det är många som inte är här. Många utav husen står tomma. Igår, hade jag gått den här promenaden igår, då hade det nog varit väldigt många fler som hade varit här. För igår var det 1 maj. Och 1 maj är en röd dag i Sverige. Det är helt galet vad fåglarna kvittrar. Det är arbetarnas dag. Det är många som demonstrerar på 1 maj. En gammal tradition. Ja, jättefantastiskt. Det har jag sagt nu kanske 100 gånger att det är jättefantastiskt just idag. Jag kan ha så här så ser ni alla husen på min högra sida. Det här är min högra sida. Ja, vad har ni för träd i era länder eller era städer? Här är ett område där det finns otroligt många ekar. Jag älskar ekar. Jag har 17 ekar på min tomt. Runt hela tomten så växer det ekar. Och ek och björk tycker jag är jättevackra. Björkarna är ju så fina med sina vita stammar. Om man har björkved så är det jättelätt att tända. Om man tar bort barken, det heter näver på björk. Och då kan man, det brinner lika bra som papper. Så då kan man ta bort lite näver när man ska starta en eld. Och då brinner brasan jättebra. Här har vi en ek. Ja, det är otroligt många ekar. Inte långt härifrån finns ett slott som heter Strömsholms slott. Och där finns det väldigt mycket ekar. Man brukar säga så här, det finns ett ordspråk. Det tar 300 år för en ek att växa. Och det tar 300 år för en ek att stå still. Alltså vara färdig. Och så tar det 300 år för en ek att dö. Och jag tror att i Strömsholm så finns det faktiskt en ek som är 900 år. Alltså 900 år! Ett träd. Vi har en ek på vår tomt som om man ska försöka att krama om den så måste man kanske vara 2 eller 3 personer. Det skulle vara kul att veta hur gammal den eken är. Man kan ju se hur gamla träd är. Om man sågar dem så kan man räkna ringarna. Och det är en ring för varje år. Och då kan man räkna hur gammalt är det här året. Och så kan man se ifall det har varit ett bra år. Då kan det vara en liten större ring. Därför att om det är ett bra år, då växer trädet mycket mera än om det är ett torrt år. Då kanske det bara är en liten ring.
Ser ni? Alla hus jag går förbi. Och björkar. Det finns en stad i Sverige som kallas för björkarnas stad. Och det är Umeå. Umeå kallas björkarnas stad. Ibland finns det med på korsord. Alltså, om man ska lösa korsord så kan det stå björkarnas stad. Och sen är det U-M-E-Å. Och sen är det 4 bokstäver. Och då vet man, om ni löser korsord på svenska. Det är ju många som tycker om att lösa korsord. Och jag har försökt att lösa korsord på franska och engelska. Och det är jättesvårt. För jag fattar aldrig. Alltså jag har jättesvårt att lösa korsord på engelska och franska. Men på svenska så tycker jag det är ganska okej. Brukar ni lösa korsord? När jag går och lägger mig och inte kan somna. Utan jag måste liksom koppla bort huvudet lite grann. Då löser jag sudoku. Då har jag en app som heter Sudoku. Och då löser jag det. Här är ganska mycket myror på vägen. Jag ska se nästa myrövergång. Nu är jag tillbaka snart till de här påskliljorna. Idag fick ni en promenad i Köping, fast inte live men nästan. Här är påskliljorna. Jag kör live men lite i förskott. Men det som är bra att jag kör en live i förskott, det är ju att jag kan faktiskt sätta på undertexterna redan när ni tittar första gången. Annars så tar det nästan 2-3 timmar innan jag kan sätta på undertexterna. Det är väldigt mycket vatten. Här har vi ett dike. Här är ett dike. Det rinner, det porlar. Men vanligtvis är det inget vatten i det diket. På sommaren är det aldrig vatten i det diket nästan. Så det är väldigt mycket det är väldigt mycket vatten i marken. Man brukar säga att marken är mättad. Då är marken mättad på vatten. Och det är vitsippor överallt. Vitsippor och blåsippor. Fantastiskt. Sa jag igen. Min man är kvar hemma i Duved. Han jobbar idag och imorgon. Och han vill inte följa med. Därför att 1 maj var sista dagen som man kunde åka skidor. Och min man, det bästa han vet, han har 2 saker som han tycker är bästa han vet. Det ena är att åka skidor och det andra är att cykla. Han cyklar inte ner för skutan för han har ett hjärtfel. Han har en ganska stor pacemaker. Han höll på att dö 2008. Så jag är jättetacksam att han gjorde en stor hjärtoperation. Och så fick han en pacemaker. Han har en ICD heter det. Det är en pacemaker som har en inbyggd defibrillator. Så om han skulle få en puls som inte är bra, det kallas för patologisk puls. Då, och om hjärtat stannar, då kan pacemakern själv bara sätta igång honom. För den känner av det. Som tur är har det aldrig hänt. Men det är en bra säkerhet. Men eftersom han har den pacemakern så ska han inte cykla. Han ska inte ta liften upp och cykla när det är stenigt. Så att det blir så här guppigt och han kan ramla och slå en sten i pacemakern. Men han tycker om att cykla trail heter det.
Då finns det olika banor. Så man cyklar upp först och så cyklar man ner för. Och så finns det sådana här velodromsvängar och så. Så han ville inte följa med därför att han ville åka skidor. Och jag vill inte åka skidor. Jag vill att det ska vara... jag vill gå i solen. Här hejar man på alla bilar man träffar. Det är så litet här. Så att, ja. Här har vi typiska svenska lador. Det är röd färg. Det kallas för Falu slamfärg. Falu röd färg. Och så finns det vit slamfärg. Och så finns det svart slamfärg. Så här ser väldigt många hus ut i Sverige. Alltså ladugårdar. Man har målat med slamfärg. Typiskt svenskt. Tittar man bara bakom mig nu så vet man, hon är i Sverige. Sen blir det ganska mycket såna här. Här blir det som skador i vägen. Och de här hålen kan bli ganska djupa. Och vet ni vad de kallas? De kallas för potthål. En potta, det är ju sånt som man sitter och bajsar och kissar på. Och är det såna där hål i vägen så säger man att det är potthål. Nu börjar det bli varmare. Jag tror också att när jag gick åt det hållet så fick jag vinden emot mig. Men nu har jag medvind. Det innebär att jag har vinden lite i ryggen och då blir det lite varmare. Mycket löv kvar på marken. Det är så mycket ekar här. Och ekar, de har mera... Alltså deras löv är ganska sura. Alltså de är inte basiska utan de är sura. Och därför så blir björklöv eller eklöv, de förmultnar inte lika lätt. Utan de är kvar. Så jag brukar åka hit och kratta. Jag ska kratta lite idag med. Fast det blir svårare att kratta när... Det blir mycket svårare att kratta när gräset börjar komma upp. Nu är jag snart hemma igen. Jag har gått 1 kilometer sedan jag satte igång min träningsklocka igen. Ska jag dra åt den här skruven lite. Så. Jag hoppas verkligen att ni hör alla fåglar. Och att den här tar bort allt fågelljud. För det är en hel konsert. En orkester utav fåglar hela tiden. Så där, nu är jag här igen. Här har vi fältet. Och här har vi min granne. Jag har gjort en film där jag berättar om min granne. Det är lite roligt därför att jag ska visa vart mitt hus är först innan jag berättar den historien. Ser ni vilken blå himmel? Wow! Och nu är vi snart vid mitt hus igen. Ni kan fatta att man såg inte ens mitt hus överhuvudtaget ifrån vägen. För det var så mycket träd. Och det här är mitt hus. Nu ser man ju trädet. Eller vad säger jag? Nu ser man ju huset. Alltså det där huset, det syntes inte från något håll. Det var träd precis överallt. Här har vi byggt en parkering. Och här bakom huset, då var det så tätt med träd. Så att... Alltså det var en träd ända in på huset. Om ni tittar nu. Här.
hela här tog vi bort 50 träd. Och man kan se på ekarnas, alla de här träden som sticker in mot här, de är döda. Det är för att det växte granar ända upp i ekarna. Och ekar tycker inte om granar, inte när de växer upp. Oj, oj, oj. Nu är det slut på promenaden. Jag ska göra mig en mycket god kopp kaffe. Och sen så ska jag sätta mig här, tror jag. Ska visa vart jag ska sitta någonstans. Där ska jag sitta och dricka min kopp kaffe. Och jag säger hej då alla fina ni som har varit med och lyssnat på min nästan live. Ja, den är live, men den är inte live på söndag, den är live på torsdag. Stor kram, hej då alla fina, så syns vi nästa söndag. Och då kommer jag vara hemma i Duved och jag kommer köra live. Hej hej!